Ja, under pandemin så var det rekord många svenskar som köpte hund. Det kanske inte är så konstigt, då hundar boostar vårt det här lugn och ro hormonet Yxotocin... Oxytocinin ska jag säga. Nej, ja, då blev det krångligt. Lugn-och-ro-hormonet är ju det som vi alla har lärt oss att man till exempel när man ammar. Eh, hundar är ju någonting som har många fördelar, och det har ju visat sig nu i kristider. Det skapar ett slags lugn. Jag har bjudit in eh, två personer. Annika Östberg, välkommen hit. Och Tasha, som är din golden retriever. som ligger här. Jonas Moberg, som kan absolut säga det där bättre än jag. Jag heter nu Hormonet. Oxytocin. Oxytocin. <laughs> Bra. Jag tänkte börja med dig, Annika. för Många har ju följt din historia. Du satt i fängelse i drygt 30 år i USA. och fördes över till en svensk anstalt sen och fortsatte avkänna resten här i Sverige. De här bilderna är från fängelset. Och det här var ju en tid som var väldigt tuff Det har skrivits om det, och du har berättat om det. Det fanns ett ögonblick här där du tappade livsmodet för du fick ett avslag. Va? Ja, jag hade ju begärt nåd flera gånger men den här sista gången som jag begärde nåd då var dottern till den här polisen med. Hennes mamma hade alltid varit med förut, men sen var det hon och... Alltså, det bara tog livskraften ifrån mig. För du fick avslag? Ja. Inte bara avslag, men hennes smärta och ilska och hela den dagen och allt. Liksom jag bara kände att nej, jag har inget hopp, jag vill inte vara med. Det här kommer aldrig att sluta, jag kan aldrig sona det här. Det blir aldrig över. Och Jag var verkligen redo att ja, slänga in handduken och call it quits. Ta ditt liv, helt enkelt. Ja. Mm. ja. Det är ju någonting som ligger i bakhuvudet som en möjlig utväg mm. hela tiden. skulle jag vilja mm. säga. Men då fick jag reda på att vi skulle få träna servicehundar till handikappade, folk som var i rullstol och hade begränsad rörelse. Inne på, fängelse skulle Inne de på fängelset? Ja. Och då var det, ja, över 2000 kvinnor där. Och de skulle plocka fram 20 stycken, så det var ju alltså svårt att komma in. Men som tur är så fick jag vara med. Och när de där hundarna kom in, 20 vilda valpar mm. Alltså i en äh, kvinnoanstalt... Det var bara kalabalik och underbart. Det gav mig livskraft igen. tillbaka. Och Då började du, fick du en valp att träna. Ja. Och Sen var du tvungen att skiljas från den. där valpen. Ja, jag tränade många hundar. De kom in ungefär fyra, fyra månader. Mm. Och så bodde de hos mig i åtta, nio månader. Men sen var de färdigtränade. Och bodde då, hos mig var i din cell? I cellen. och Det här var ju ett fritidsuppdrag, så att jag fick ju, det är ju arbetstvång där. så Jag jobbade ju varje dag, så jag tog ju hunden med till jobbet och de fick lära sig allting. Mm. Så att, ja. Om du skulle beskriva vad som hände med dig då, vad, när du fick den här hunden? Första hunden, när du, vad du märkte. Det var sån kärlek, sån okrävande acceptans. Mm. Alltså, man kan inte ha en bad hair day. Man kan inte vara fel. I hundens ögon så är man allt. Mm. Och alltså att, att ösa allting på en hund och ha en orsak att bara kliva upp och, och måste gå ut med hunden. Och, mm. liksom det, det bara gav mig värme i, i hela själen. Och det som du skriver och pratar om mycket mm. tror jag det är den där kemikaliska. Mm. Men det är också andligt. Mm. För jag, du, man kan väl säga sen... Till slut så förflyttades du över till Sverige. Du <hör> fick avkänna de sista åren på en anstalt här i Sverige. Och 2011 var det, va? Som du... Då blev jag helt frisläppt. Det, helt frisläpp? ja. Och det Och... första jag gjorde var att leta upp en forever hund. En hund som jag behövde aldrig behövde ge bort. Nej. Hon, är nu, hon ligger här och slappar. Hon är nu tio år. Ja. Vi har en bild när du fick henne i dina händer. Jag tror ja, att det var, det var första var. gången jag träffade mm. henne. Mm. Och Det blev ju ögonblicklig kärlek. Förstår man. Och Sen ja. så har hon i sin tur fått en valp ja. för fem år sedan. Ja. Mm. Så att Det här har ju varit har man förstått, räddningen också för dig, att, att leva vidare. Absolut. Med alla minnen som du har från Absolut. den. Här. Det är, jag skulle vara tveksam att jag skulle sitta här idag mm. om det inte vore för, mm. för hundarna. Mm. Du är Kerstin Unes Moberg, du är läkare, forskare och professor i fysiologi. och mm. Du har ju forskat mycket på det här genom åren. Mm. Man tänker först på det när det gäller förlossning och inte minst amning. Mm. Fick man ju läsa mycket om det här. Mm. Men om du skulle överföra det till det vi pratar om – hundar. Ja, men för det första så måste man då inse att förlossning och amning är inte bara maskiner som trycker ut mjölk och, och gör, får ut bebisen. Utan där ligger det en massa anpassningar också, förstås som gör att man känner glädje, vill hjälpa till, vill ta hand om. Som då, och det är ju då oxytocinet som gör alltihopa, va? Det är inte så att... Det är EN grej, utan man får hela anpassningen av det här oxytocinet. Och sen är det ju så i vår biologi att man uppfinner ju inte ett system för en situation, utan det är ju alla känslor av att tycka om någon, att vilja hjälpa till någon att, att ta hand om. Det är alla relationer överhuvudtaget. Men du, Är det givet att det måste vara taktilt, att det måste vara en fysisk beröring för att det där mm, hormonet alltså, ska... när det börjar... Jag vill säga att det är liksom en två eller tre stegsraket för det börjar ju faktiskt att du ser den där lilla voven ögonen eller hur mm. och då börjar det och då börjar du känna åh det här skulle jag vilja ha lite mer om. och så sträcker man fram händerna och så börjar man klappa och då blir det här systemet förstärkt jag skulle säga att det här med ögonen det är mer liksom aptiten att jag vill verkligen och sen när du klappar då börjar du få Liksom en liten annan del av oxytocinet, som också är lite lugnande och behagligt. Där Att vara tillfreds och må bra. För det sker i dig, så att säga, hela mm. tiden. Det här. här Och det här sker ju då om man har en hund hela tiden. Men Sker det också i när med närhet till en människa? Ja, det är där det börjar. Mm. Det börjar ju med mamman, och det börjar ju med förlossningen och amningen. Man och kvinna, partner, var, ba, mamma, barn, syskon... Allting som du tycker om mm. är ju samma sak, mm. fast i olika ska man säga, mängd. Och Sen är det klart att det finns specialdrag av varje relation. <coughs> Förlossning är en sak, men det, är inte... det viktiga är ju att det är en situation som förbereder för att man ska mm. ta hand om någon och alltihop det här. Du, nu, nu pratar vi väldigt mycket om hundar, för det, har ju, det är ju det som du brinner ja. för. Annika, och det och det har varit väldigt tydligt att människor har skaffat hund under ja. pandemin. Mm. Eh, kan det vara en orm eller en spindel? Det, det, de det är en intressant <laughs> fråga. Men jag tror ju faktiskt att i princip kan det nästan vara vad som helst. Mm. Men nu råkar det vara så att de här hundarna är experter på att huvudkoppla ditt oxytocin, mm. inte minst genom ögonen och det sätt de har. De de har alltså utvecklats mot att bli tillfredsställa experter ja. och tillfredsställa, locka mm. fram de här sidorna hos För människor. Katter är ju mer självständiga. Och ja, lite det finns mer ju själva. de som är kattälskare. Och har, har, men jag ska säga att hunden har större förmåga att nästan attrahera alla. Mm. Och Det är nog lite grann det här lurviga, kanske och framförallt allt ögonen. Så, mm. som... Har du själv hund? Jag har haft hundar i hela mitt liv. Så där, i familjen. Mm. Och nu På sista tid så har jag inte en hund, av det skälet att jag reser alldeles för mycket. Mm. Och det går inte. Nej. Man blir alldeles... Eh... Men du har upplevt just det? Här oh, som du talar. ja. Oh, ja. Mm. Och, eh, jag växte upp med många hundar. Och mm. Då var de kanske inte så att det var en personhund utan det var en familjehund som mm. alltid var där, mm. som var en del av, av familjen. Mm. Så det beror lite på situationen, också, hur intensivt beroende den blir av en person. Men just under coronan så mm. tror jag att det var så att många upplevde en känsla av ödslighet och otel, att vara otillfreds på något sätt. Och då dyker den här tanken upp automatiskt. Tänk om jag skulle skaffa en hund. Jag har ju mitt ben här ja. som jag har berättat om mm. efter en obehaglig mm. fallolycka i en mm. skidbacke, mm. för ett stup. Och det har varit en lång och fortsatt läkningsprocess. Ja. För det har man också sett att den kan påskyndas ja. av just det här. Det här oxytocinet är ju som en liten spindel, stort spindelväv uppe i hjärnan. Så Det gör att man blir lugnare, men samtidigt så aktiveras allt det där som har med läkning att göra. Mm. Blodtrycket sjunker, stressnivåerna sjunker, men även alltså läkande. Det gäller mm. alla relationer. att du mm. får det här. Men det här är ju så extraordinärt, för du kan liksom bestämma dig lite mm. grann. om du vill ha en hund. Annika, din historia är ju så dramatisk och det hände ju så mycket inne i det här fängelset. <laughs> <laughs> det jag också tänker på är att du fick ju också vänskap där. Ja, Väldigt absolut. stark vänskap. och du... Som jag minns det, det här ögonblicket när du inte kunde berätta att du, hade fått, att du skulle bli flyttad till Sverige. Ja. Utan Du kunde inte ta farväl av dina vänner. Nej, det var ju jättejobbigt. Jag fick ju ett brev som sa att min förflyttning hade blivit godkänd. Mm. Och Jag visste inte om jag skulle tro på det, eller inte. så jag ringde ju svenska konsulatet. Och Då sa de ja det är sant, men du får absolut inte säga ett ord. För att De var rädda att media skulle få tag i det här. Och tag i sätta tryck på guvernören för de är ju väldigt medieberoende. Mm. och att Han skulle då dra tillbaka sitt mm. godkännande. Så att jag, De här kvinnorna som hade blivit liksom min familj mm. eh, i alla år... Jag fick inte säga hej då och krama mm. om dem. Och, men inte bara det, jag kände mig som en lögnare och en, en på utsidan. För De var ju för det mesta mm. Så De satt ju i sin, med sin framtid som var obestämd mm. och här var jag plötsligt med en bestämd. Mm. Liksom jag skulle ju därifrån. Mm. Så att det var en väldigt du kände dig som en konstig... förrädare. Ja, mm. verkligen. Och det, har du kunnat ta kontakt med dem? Ja, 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 jag skrev ju så fort som jag landade. Mm. och kom till Hinseberg då. Hinseberg och nu har vi ju hållit kontakt via mail, alltså post, de som sitter fortfarande. Mm. En del har ju kommit ut, så mm. vi har ju kontakt ju via vanliga kanaler. Mm. Men du håller kontakten? Ja, ja. En god vän till mig var ju även här. besökte mig i en vecka. Det var ju jättekul. Mm. Ja. Mm. Ja. Ja, det är ett väldigt annorlunda liv. Men det här nya livet med hundarna har man förstått, betyder nu att du har ett bra liv här. Ja, det har jag absolut. Jag är mm. så, så tacksam. Mm. Ja. Ja. Tack snälla för den här biologiska lektionen också. För ja. Vi vet ju inte alltid vad hormon gör med oss. Jag tror att det är viktigt ändå. Jag menar, det börjar ju användas i medicinen, ja. men då tror jag för att man ska få läkare och sköterskor, att förstå att det inte bara är trams. Så är det väldigt bra att ha en slags förklaringsmodell mm. också som passar in i det system... Som, som, som man, man redan får lära känner, sig. men inte vet. Ja, men man måste sätta ord på mm. det så att det passar in i det system som redan är beskrivet. Och Om man vill läsa mer ja. om det, är det här din bok som heter Hundstund. Mm, ja. just det.